Sebastian Larsson, klar för AIK efter många år utomlands, 17 tror jag. Hur bra koll har du haft på svensk fotboll under de här åren? Nej, inte jättebra koll om jag ska vara helt ärlig. Definitivt inte under alla år i varje fall. Lite mer koll på slutet har jag. Men jag är ödmjuk inför det. Jag har aldrig spelat allsvenskan och elitfotboll i Sverige på den nivån. Så att, på det planet är jag nybörjare och debutant, så att, jag får se och lära. AIK är en storklubb, du har spelat storklubbar förut i England. Mycket hängivna supportrar och liknande. Känner du någon press nu när du kommer hem? Nej, alltså jag har inte funderat i de banorna om jag ska vara helt ärlig. Jag menar, det är ingenting jag kan påverka. Det är inte upp till mig hur folk väljer att se på det här. Det enda jag vet är att jag kommer göra allt. Ge allt jag har för AIK för att vi ska bli framgångsrika tillsammans. Och försöka bidra med det jag kan. Men om det tillkommer en press så får man hantera den. Det är inga konstigheter. Du har varit skriver i ett bra tag nu. Hur har processen sett ut i kontakten med AIK? När träffades ni första gången eller talade första gången? Ja, alltså process. Det är alltid en liten längre process. Jag menar, jag har ju varit borta i England och varit mitt i säsong och hade bara några dagar och sen var det fokus på landslaget. Så jag menar, det är min agent som har tagit hand om det och skött den kontakten. Men visst kände jag väl ganska tidigt att jag sneglade åt det här hållet och någonstans hoppades att vi skulle kunna få ihop det här. Det måste jag erkänna. Du är rutinerad landslagsspelare. Det har skrivits också om Djurgården. Du har sagt att du när du var ung höll lite på IFK Göteborg. Jag förstår att det har varit många klubbar som har varit aktuella. Varför blev det AIK till slut? Helt enkelt det för att det kändes väldigt rätt. Och det är en stor klubb som du säger som har bevisat att man är en toppklubb i svensk fotboll under många år. Och som verkligen, verkligen har ambitionen och viljan att försöka ta nästa steg och vinna titlar. Och jag menar, det matchar mina egna ambitioner nu när jag kommer hem. Så att, i slutändan var det ett enkelt val för mig. Kort om VM bara. Ni åker imorgon bitti. Hur är känslan i laget? Ni har haft några lediga dagar nu tror jag. Ja, exakt. Ett par dagar ledigt. Så att, nej, men det ska bli jättekul att komma dit. Det ska bli skönt att komma på plats nu och skärma av lite grann och bara gå in i gruppen och fokusera på matchen till nästa måndag. Du tar ju mycket fast situationer. VM-bollen har pratats en del om. Vad tycker du om bollen som sådan? Nej, den funkar bra. Det är inga konstigheter. Kort, rolig fråga bara. Jag såg att Daily Mail rankade idag de VM-tröjor som var snyggast. Och Sverige kom etta avseende bortatröjor då. Okay. Någonting du har reflekterat över? Har Sverige snygga tröjor? Ja, det tycker jag. Sen har jag inte funderat så mycket mer på det. Men jo, jag tycker de är snygga, absolut. Tack för det. Tack.